Ja, men det är perfekt, för så här står han alltid i matcher, så han ser ju inte bollen. Mitten! Hej, det är jag som är Ola, Toivonen. Just nu har jag sånt jävla flyt. Så alla som heter Ola bjuder jag på match den 3 juli. Och du förresten, du kan ta med en kompis också. Det är lugnt, jag bjuder. Bara säg mitt namn. Ola. Hej, vad fan håller ni på med?